Han vars hotellrumsdörr vi knackar på heter Henrik Berggren. Han har varit en mytomspunnen popstjärna i nästan hela mitt vuxna liv. Hej! Henrik Berggren sjöng, skrev låtarna och var motorn i Göteborgsbandet Broder Daniel. Ett av Sveriges största band under en del intensiva år på det sena 90-talet och tidiga 2000-talet. BD, de drog fram som en tornado genom Indie-Sverige med gitarrväggar, stjärnor på kinderna och ständiga slitningar. De var ett band som fick horder av unga människor att haja att det var okej att vara som man är och känna det man känner. Det där är länge sedan nu. Broder Daniel finns inte längre och inget nytt har kommit ifrån Henrik. Fram tills nu, 9 år efter Broder Daniels avskedsspelning och 14 år efter bandets fjärde och sista skiva, så kommer nu Henrik Berggrens soloskiva. Och det är en del som har varit i vägen för den. För 4,5 år sedan så diagnostiserades Henrik Berggren med kroniskt trötthetssyndrom. Den här sjukdomen, den gör att han bara orkar vara aktiv i korta stunder. Och sen så behöver han blunda och vila och lägga sig ner. När vi gör den här intervjun så får vi pausa några gånger. Henrik får vila en kvart och sen så fortsätter vi att snacka. Nu rullar vi. Jag stänger där. Ja, gör det. Jag har sett i många intervjuer som har publicerats med dig nu på det sista. Du har pratat mycket om hur du har mått och om sjukdomen och så. Är det viktigt för dig att prata om det? Ja, jag måste göra det. För att det är en jättestor del av mitt liv nu. Och det är så stor grej. Och så det går inte att hålla sig borta från. Hur jag beter mig blir obegripligt om man inte känner till det. Jag kan säkert verka otrevlig och disträ och så om man inte vet om det. Så det är nödvändigt att prata om det. Jag lider av kroniskt trötthetssyndrom. Det är väldigt handikappande, jobbig sjukdom. Den påverkar allting. Så att jag var tvungen att ge upp kanske 90% av mitt gamla liv. Jag har bara de 10% kvar. Det här är en musikdokumentär ifrån Sveriges Radio som handlar om Henrik Berggren. Låten heter I Need Protection och precis som vanligt så har Henrik Berggren skrivit rubbet på nya skivan. Och själva låtskrivandet, det kräver speciella omständigheter. Jag måste vara hemma och jag måste vara själv. Och jag måste ha varit själv en stund också så att jag har hittat mig själv. När man är i sociala sammanhang och sådär så vet man inte alltid vem man är och vad man tycker om saker. Och då kan man märka när man är för sig själv sen efteråt, då kommer allting upp vad man egentligen tycker och känner om saker. Och det är i sådana tillfällen som jag kan skriva saker. Men vad betyder det för dig att du skriver musik? Det gör att jag kan dokumentera känslor och händelser och saker jag har varit med om. Situationer jag befunnit mig och så.
det gör att de sakerna blir mindre meningslösa då, eftersom de har dokumenterats och gjort något mer beständigt av. Och speciellt om det är något sorgligt eller plågsamt att skriva om, så blir det, att kunna göra en låt om det, blir en kompensation. Hur menar du då? Ja, att det jobbiga som man kanske har hänt behöver inte bara utslutande vara en jobbighet, utan det kan också ge någonting positivt i form av en låt. Jag tänkte på det här med text. Är det lätt eller svårt för dig med text? Det blir lättare och lättare för mig att skriva texter, men svårare och svårare att skriva musik. Text kommer väldigt lätt nu, och jag tycker att det är väldigt kul att skriva text. Och oftast i mina låtar tycker jag att det liksom, att jag har för lite plats och för mycket text för att fylla. Och när jag skriver musik så liksom har jag olika idéer, och till slut så kommer det till en nivå där jag tycker det är bra, och då kommer musiken av sig själv. Texten av sig själv. Då kommer texten av sig själv. Och då helt plötsligt kommer jag på en massa saker, vad jag tycker om och känner om saker, och så som jag inte tidigare visste att jag kände eller tyckte. Så det, jag upptäcker en massa saker. Du lär känna dig själv lite i det du skriver helt enkelt, eller? Ja, precis så. Och minns saker också. Kommer ihåg saker, hur saker har varit. Så. Jag får ju ofta höra att jag har satt ord och musik till vad andra människor känner, så att de känner igen sig i det jag skriver om och så. Så jag tror att jag, mycket av det som jag har känt och gjort, jag också andra känner, fast jag kanske har haft det väldigt, känt det väldigt påtvingande, starkt. Jag tror att jag alltid varit väldigt känslig på det sättet, att jag kanske har känt väldigt starka känslor. Och dessutom, förr åtminstone, så brukade jag ju bejaka det där, att ha så starka känslor som möjligt, och tyckte att det var något gott i det i sig. Oavsett om de var positiva eller negativa eller hur det var. Bara att odla känslor i stort. Är det så nu också, eller har det förändrats på något sätt? Ja, det här med starka känslor är mindre nu, för att jag är så medicinerad nu. Så det är inte riktigt på samma sätt. Jag blir mer till mer dämpad. Jag har mer dämpat humör. Och jag är ganska nöjd med att ha det faktiskt. Jag är nöjd med att inte ha en ständig storm inuti mig. Like all the dreams I'd broke.
least I would know I had felt alive. Oh, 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 I'm a wild child. I fell in love with the wildfire. To live fast and to die young. To break away, hallelujah. Wham, bam, boom, run right through ya. Jag kände ju många år att jag inte trodde att jag hade det i mig att göra en till skiva. Jag var nästan säker på att det var så. För att jag skrev ingenting jag var nöjd med eller som jag tyckte om. Och jag började tycka illa om att försöka skriva någonting. Och det kändes mest som ett ok. Och ville göra något annat. För samtidigt kände jag att jag hade en plikt att göra det faktiskt. Konstigt nog. Jag vet inte gentemot vem, men eftersom jag trodde att jag har någon slags förmåga så måste jag göra någonting av den på något sätt. Annars har jag ingen funktion på jorden. Det har varit slöseri med vad nu talang jag har. Och kanske och slöseri med saker som har hänt och saker jag har känt dessutom. När vände det då? Ja, det fanns ingen sån tidpunkt. Helt plötsligt var bara nästan allting klart. Jag tror jag blev förvånad att nu, nej men jag har ju 10-11 låtar. Är du självkritisk eller? Jag vet inte om det egentligen handlar om kritik. Det handlar mer om att om det inte når en viss nivå så blir jag bara nedstämd av det och orkar inte ha med det att göra. Det måste bara finnas en idé där som liksom sätter igång mig och som gör att det känns intressant. För jag har inte identifierat mig med att vara en musiker som producerar saker hela tiden. Så att det måste vara idén och känslan som styr själv mig istället för tvärtom. Hur har du identifierat dig då? Jag vet inte. Det var ett stort problem det här för mig att jag inte vet vad jag är. Jag har varit som besatt av den tanken. Vad det är och vem är jag? Vad ska jag vara? Det är väl kanske framför allt som jag tänker på mycket. Och har tänkt mycket på i alla fall. Jag skulle så gärna vilja säga att jag var det ena eller det andra.
Och att liksom kunna jobba med det hela tiden och ge hela sin själ 100% åt någonting. Och jag avundas de som kan det. Men när jag väl gör musik och håller på med något som jag är nöjd med, då ger jag absolut allt jag har till det. Men jag har aldrig kunnat liksom se någon framtid för musiken för mig. Jag har aldrig kunnat identifiera mig med det. Och det har alltid sett väldigt hopplöst ut att kunna försörja sig på det dessutom. Så det har alltid varit väldigt orealistiskt att jag skulle kunna bara hålla på med det. It's like nothing is for real now. Moments pass like on a screen now. On the breeze a chill bites numbing. Now I can feel night coming. Johnny, tänker du ofta på tiden med Broder Daniel? Ja, det gör jag ju. Det har ju varit så väldigt extremt så att det går inte att inte tänka på. Fast, jag menar jag har ju inte på att tänka på det varje dag. Liksom, jag har så ja och nej. Jag tänker på det ibland, men det sysselsätter ju inte mina tankar på ett påtagligt sätt. Jag är inte fixerad vid det. Men hur brukar du tänka kring Broder Daniel? Liksom, tänker du på det med värme eller hur? Liksom? Ja, mycket värme. Mycket värme och kompisarna och gänget som vi var och så. Och romantiken som fanns. Och när vi var yngre och så. Men också mycket negativt, mycket liksom bitterhet, att det skulle vara så mycket kamp och så alltid. Och det var så mycket problem alltid i allting. Ingenting kunde vara enkelt att göra. Det var alltid problem. Men störst av allt är nog ändå att jag tänker på det med stolthet faktiskt. Att vi lyckades göra 4 skivor trots alla de otroliga problemen som var hela tiden. Och att man hör kampen i musiken dessutom. Man hör detta. Man hör liksom att det är en kamp på liv och död. Och det är det som är det bästa i det. Hur hör man det? Ja, jag vill nog inte specificera det. Det blir, man hör det på något sätt. Det ligger inte bara i texterna. Det ligger i mer. Det finns liv i det. Hotat liv. Livet, ja, livet som hotat. Yeah.
I'll Be Gone med Henrik Berggrens gamla band Broder Daniel. I sommar kliver Henrik upp på scen igen, trots sin sjukdom. Ja, jag ser fram emot det med en skräckblandad glädje. Men jag vet också att ibland när man gör det så är det det bästa som finns. Det är den enda gången som man helt kan fyllas upp av nuet som jag har känt. Jag kommer inte vara spela på samma sätt som jag gjorde förr eftersom jag är så sjuk och har så dålig energi. Förr så sprang jag omkring som en vild person på scenen. Det kommer jag inte göra nu. Jag ser mycket fram emot det och jag är rädd också. Vad är du rädd för? Rädd att inte jag ska orka fysiskt. Man får inte hålla tillbaka sig själv i onödan för att man har bestämt sig för att man inte kan göra det ena eller det andra. Man måste ju våga prova. Tänker du ofta så? Jag tänker nästan aldrig så. Men när det gäller såna här viktiga saker så måste jag tänka så. By the schoolyard where we used
Du har hört en musikdokumentär från Sveriges Radio gjord av Karin Forsmark på P4 Göteborg. Vill du höra mer om Henrik Berggren och om Broder Daniel? Missa inte programmet Historien om Broder Daniel som du hittar här ibland musikdokumentärerna.